Hej och välkomna till Just Gamer! Ja men hej! Ja hej, välkomna ska ni vara. Ja, det är Jasp. Gamer, förlåt gamer. Ja, välkomna till Jasp Gamer. Vi ska... Idag ska vi spela Pippi. Ska vi spela Pippi, precis ja, som han sa alldeles nyss här. Här kommer Pippi Långstrump. Kjolahopp, sans sa. Stoppa dig i den här. Ja, gör det. Det blir roligt. Åh! Ja. Vad ska vi ha för färg på Nilsson? Herr Nilsson, Mr. Nilsson. Jag tycker han kan vara blå. Vad tycker du? Jävla moderat. Vad fan, jag skiter i politik. Ja, men vi tar orange då. Ja, vi tar orange. Jag tror det passar bäst. Jävlar vad stor hästen är i stan. Alltså, jag vet. Fan vad det... Hon är på vägen på den. Jag vet inte vad jag väntade mig. Hon gör ju det, men... Här går jag. Pippi Lotta Viktig, Alia Rullgardina, Kvins Mynta, Efraims dotter Långstrump. Det kan vara för Pippi. Det där är min gubbe. Typ hela jävla verandan. Det där är här Nilsson. Ja. Men det, huset är fan bara verandan och lite till. Ja. Det är fan inte hela huset. Det ser inte ut som... Det är en stor villa egentligen. Ja, det ser inte ut som det är otecknade ju. Alltså, vad fan? Nej, vad fan, vilket litet pisshus. Vad är det för någon gubbe här, eller? Tycker man. Min lyckodag. Där ligger farbror Gustafsson. Kom. Vem är det? Jag kommer inte ihåg riktigt, men jag känner igen namnet, eller ja. Farbror Gustafsson. Nu gäller det att mata farbror Gustafsson utan att väcka honom. Okej. Okay. Klicka på det han ska äta och sätta igång och mata honom. Han är lite kinkig med maten. Det gör inte för mycket av sånt han inte gillar. Han är så förskräckligt grinig när han vaknar. Okej. Vad fan? Vad spottar upp? Ge en snigel. Snigel! Oj! Nu blir han ilsk. Klicka på farbror Gustafsson om du vill fortsätta mata honom. Nej, jag vill inte mata honom. Han var fan trökig. Där sitter en unge. What? Oj! Corona! Okej, okay, nej. Den ungen ska vi inte gå nära. Nej. Vad är det där? Vet inte. Ah, what the f***? Försvann. Okej, okay, tryck på allting som ligger. Ja. Det ligger en massa jävla grejer. Okej. Okay. Men va? En igelkott. Det här är ett spel, va? Ja, det är det. För det tog fan lång tid att ladda. Ja. Vadå konstverk? Här ser ni mina alldeles egna gjorda teckningar. Folk kommer att titta! Båda händerna samtidigt! Jag är inte galen! Alltså vad fan! Tommy! Annika! Kom hit! Kolla på mina konstverk! Alltså fy fan! Vad fan är det? Det där? Ja, det är Gustafsson kanske. Okej. Fan, är det här ett öre eller? Nej. Eller jo? Vad skulle jag göra? Jag lyssnar inte. Ingen aning. Tänk att i Indien var en karl som fick för sig att han skulle sluta gå på sina ben. Sagt och gjort, Lotan Baba la sig på marken och rullade istället. Va? Över berg och dalar, genom byar och städer, både dagar och nätter. Och har ja, han inte slutat leva just det, ljuger inte hon i den jävla tiden? Jo. Bara berätta massa skit som hon hittar på. Ja, hon hittar på en massa såna historier. Alltså, vad fan, eller? Tror du att berättelsen var sant så klicka på Annika. What? Tror du inte att den är sant så klickar du på Tommy. Okay. Vad fan, är inte sant? Nu ljuger allt, Pippi.
Det är konstigt, ja visst, men alldeles sant. Jaha, ska man gissa på om det är sant eller falskt eller vad? Ja, hur fan är den sann? Tryck på en till. Jag kände en kines med stora öron en gång. Hai Chang hette han, och bodde i Shanghai. Hans öron var så stora att han kunde använda dem till slängkappa. När det regnade kröp han bara in under öronen och hade det hur varmt och skönt som helst. Fast öronen hade ju lagom fredligt förstås. Är det acceptabelt idag eller? What? Tryck på Tommy, för det är fan inte sant. Pippi, det där tror inte jag på. Sannoliken på hit. Ja, så kolla, den var... Ja. What? Okej. Okay. Ta den här. Vi måste ta alla nu. Ja. Oh. I England har folk alla möjliga konstiga näsor. Platta, runda, blå och jättelånga. Vadå blå? Världens längsta näsa hade en som hette Thomas Vedder. Och den var över 19 centimeter lång. Åh, tjena. Det måste vara sant, för att de hade inte hittat på det namnet. Tryck på Annika. Okej, vi testar då. Pippi låter ju helt fantastiskt. Sanning, kolla, jag visste det. 19 centimeter. What the f... jag är stackars människa. Alltså, vi måste googla han. Googla. Vi måste ju se. Fan är det frågan om? Vedders. Jävlar. Men ja, det ser helt fake ut ju, men ja. Det ser ju fan inte äkta ut. Alltså, det måste ju vara något som har hänt för att den ska växa så. 1730. Jag gillar den här automatiska översättningen. Han heter Vedders. Bröllop är främst känd för att ha världens längsta näsa. What? Då, nu vet vi det. Ja, ja. Välj teckning jag kan berätta om. Ja, men sluta stressa med den! Den där rödtott. Säger jag, som är en rödtott. Jag har väl berättat hur ja, det var. Ja, du får säga det. Ja. Jämmeligen, vilken storm det var en gång. Till och med fiskarna var sjösjuka och ville gå i land. Och när jag fick se ett barnfinnet kvar av skeppskatten. Och han själv seglade spritt naken i luften på väg mot fjärran östen. Då började det kännas lite obehagligt. Det kan inte katten vara naken, eller? Vad ska vi tro det här då? Sant eller falskt? Jag tror att det är falskt. Vi chansar på att det är påhittat. Ja. Nej, inte talar du sanning nu, Pippi. Äsch, det var ju lögn, vet jag. Jaha, ja. Ja, då hade vi rätt. Okej. Det finns en stad i Spanien där folket leker tomatkrig på gatorna. Jag tror fan att jag har hört det här. Jo, men det... I en hel timme det stämmer. Ja. Tomater på varandra. Och till sist står de där i klapsigt tomatmos ända upp till midjan. Ja, men jag tror jag också har hört det. Ja. Tänk vilken historia, Pippi. Vilken historia. Jag gillar att hon absolut säger det på ett sätt som gör att hon bara låter gullible och typ tro på vad som helst. Ja. Jag sover alltid med fötterna på huvudkudden och huvudet långt ner under täcket. Och vet ni hur jag kom på det? Det är så de sover i Guatemala. Och det är det enda riktiga sättet att sova på om man vill kunna vicka på tårna. Men va? Vadå, behöver du ha ditt huvud under täcket för att vicka på tårna? Ja, hon sover fan så. Ja. Jag hade glömt det. Man kan ju bara... Eller bara dra... Ja, det är ju bara dra... ja. Alltså, vad fan? Påhittat eller sant eller... Tror vi? Alltså, jag vill säga att det inte är sant. Men hon kommer ju säga att det är sant. Vi provar. Ja, vi provar. Men så spännande, Pippi. Det kallar jag bra ljuget. Fan då! Ja. Fan. Alltså, kunde man gett sig fan på ändå. Ja. Okej. Okay. Men vi har ju tre rätt det. Och två fel. Ja. Okej. Okay. Nej, fyra rätt och två fel. Fyra jag rätt hade vi. Jag kanske undrar vad barn i Argentina gör i skolan. Jo, de äter karameller. Det går ett långt rör från en karamellfabrik. Åh, fan heller! Där forsar det fram karameller. Så barnen har fullt upp att göra. I alla skolor i hela Argentina. Ja, tydligen. De äter dem fan med pappret på. Alltså, nej! Nej, det där kan inte vara sant. Ha! Nu gör jag igen!
Ja, det gjorde hon. Ja, då så. Sista. Ja, sista. Det ska jag säga er. Att i Egypten går alla människor baklänges. Ja, fan heller. Ingen tycker att det är det minsta konstigt. Det här säger hon i någon av böckerna. Ja, hon säger det. Ja, jag känner också igen det. Det är en lögn. Ja, jag tror fan det. Jag hittar du på igen, Pippi. Det var ju lögn, vet jag. Okej. Okay. Kan man gå in i huset och göra något? Ja, men hästkraken är ju iväg. Ja. Okay. Min häst, lilla gubben, han bor på min veranda. För i köket skulle han bara gå i vägen. Och i salongen, där trivs han ingen vidare. Åh, vad fin han är. Men nu tror jag att han känner för lite galopp. Följ med på en ridtur, vet jag. Jag ville bara gå in i huset. En hinderbana. No. Nu blir det till att hoppa och veja. Styr lilla gubben med musen. Jaha. Eller piltangenterna. Om du vill hoppa över ett hinder. Kan valmöjligheter. Eller spiltangenter. Klicka på lilla gubben så ger vi oss iväg. Vi är där, Pippi. Men det var helvete vad långt hopp. Jädrar. Jag vet inte ens vad jag ska göra för något. Se upp. Ska bara flyga över allting. Mera, Pippi. Ah! Jäkla långa hopp alltså. Ja, en katt. Du ska hoppa över så många grejer som möjligt. Ja, verkar det. Aha. Men aj. Bravo, bravo. Oh shit, vad händer? Heja, heja. Duktig lilla gubben. Bra Fan vad du hoppar alltså. Ja, jäklar. Duktig lilla gubben. Jo, gör det. Ah! Tror man har ganska många liv. Hästskon behöver typ vända sig helt upp. Och alltså, jag kan bara trycka ju. Ja. Hoppla! Se sådär, ja. Vad bra! En till bara. Ah, fan, nej! Oj, lilla gubben tappar skon. Men skit i den. Jag gillar att han kan springa så länge han har en sko kvar. Ja. Vad händer? Oh no! Wee! Bravo, bravo! Nu har vi ju fått alla. Ja. Ja, det är slut kanske. Tjoho! Jaså, vill du inte blöta ner dig, lilla gubben? Tja, då finns det bara en sak att göra. What? Men vad fan? Men vad fan? Okej. Det var fan grunt också. Nej, jag... Nej, men vad fan? Fortsätter det? Jag har ju redan gjort allt. En jävla tjur. Vi flyger fram. Hoppla, hoppla. Oh shit, aj. Men, jag vill lite mer. Jojo, men. Det är en gammal tant en här. En tant. Hoppa över tanten då. Kom igen. Nej, fan. Hoppa över tanten. Du kommer snart inte ha några skor kvar. Nej. Men då får du lov att sluta sen då. Jävla vilket hopp. Oh shit. Se upp. Vad fan. Se sådär, ja. Hoppla. Det är ju fysiskt omöjligt. Vad fan är det för jävla ställe? Mitt bland allt det här skräpet så sitter den jävla tanten och fiskar. Ja. Det är många katter där ute också. Ja. Mera, Pippi. Ah! Vad kommer skorstenarna till? Ja, vad är den till? Men... Jag ser vad som händer om jag bakar in i skit. Ja, jag blir av med skor. Hoppsan, ännu en sko. Ja, men jag kan bli av med en till. Jag pallar inte. Ja, men... Nu springer lilla gubben med en sko. Mm. Vad fan. Rackar äsch. Inte kan lilla gubben fortsätta utan skor heller. Nej. Han bara fotar. Det var det. Lilla gubben har tappat alla skor. Och en häst kan inte springa utan hästskor. Det vet ju varenda kotte. Det är lika bra att gå hem igen. Okej. Ja, okej. Går det trycka på dörren där uppe eller så här? För det vore ju kul att gå in i huset. Hej, hej. Hittar du några spel? Nej, jag försöker hitta. Hittar du några spel? Eller hur? Det är nog ett spel. Okej. Okay. Vad jävlar. Fan. Jag kan förstå det. Nej, det stängde. No, what? Vad det ändå är härligt att leva. Men jävlar, kanelbullar. Choklad är det bästa jag vet.
Men inget får gå till spillo. Och har man varit riktigt duktig och druckit ur ordentligt, då är det dags att leka. Okej. Det gäller för mig att klättra runt hela köket och sen ta mig vidare i huset. Utan att nudda golvet. Okej. Okej. Men vart ska jag då? Ut dit kanske? För här borta finns inget. Men... Oj, oj, oj. What? Men va? Vad fan? Oj, oj, oj. Vadå oj, oj, oj? Hon hoppar ju dit. Åt vilket håll jag än tittar. Nu, va? Nu, vad fan? Jaha, vill hon massa ta en... ett varv runt kanske? Ja. Hurra för dig! Ja, verkar så, ja. Bravo, Pippi, men jädrar. Hoppa, hoppa. Ohoj! Hoppas inte den här spisen är på. Nej, man måste ha dit. Hej, hopp! Fan vad det här var simpelt. Man klickar ju för fan bara. Oj. Och nu kan vi hoppa till den där. Ja. Ska vi hoppa ut nu? Ja. Okej. Okay. Hon hänger i dörrkarmen. Vart fan ska vi nu? Aj, nej, vad fan? Oj, oj, oj. Får man börja från början nu? Nej, vi börjar här. Tjola hopp, tjola hej. Det måste ju vara hit. Och hej ho. Ja. Hurra för mig. Vart fan ska jag nu? Nej. Ja. Oj, oj, oj. Nej, jag vet. Nej, men. Börja från början. Börja från början. Hej hopp. Så upp för trappan. Tjol, hej. Ja, fan. Oj, oj, oj. Ja, man kanske bara ska upp för trappan. Men vad fan? Bravo, Pippi, bravo! Ja, där. Nu! Skynda dig, jag tar balansen! Ja. Du, chilla. Nej, dit skulle hon. Shit. Oj, oj, oj. Men vi kom in i det nya rummet. Ja. Pröva igen! Är det här hon gör på dagarna hemma, eller? Ja. Undviker golvet, fan vad kul. Hur fan kan hon stå på dragspelet sådär? Jag vet inte. Nej, fan. Det där är ju inte så små. Hur kan du inte riva ner allt när hon hänger, eller? Ska vi tillbaka ner nu, eller? Eller va? Ja, vart fan ska vi någonstans? Vi har bara tagit ett varv, liksom. För vi kommer nog ingen vart här. Skynda dig! Jag tappar balansen! Men aj. Sluta. Oj, oj, oj. Ja, jo, men nu går hon ju på det. Klättra på. Där, och då kan hon ju komma dit. Vad fan, vilken häströv som står. Ja. Hej, svejs! Nu går vi ut i det fria. Okej. Okay. Oh, var det där det fanns att göra inomhus? Ja. Men va? Det verkar så. Måste ju finnas några fler spel. Det finns ju... Oj. Hus. Okej. Vem bor här? Nu ska vi se hur Tom och Annika har det med sin mässling. Kom så kikar vi in. Vad fan, de är sjuka. Har de mässling? De var ju för fan och drack. Ja, de var ju och drack choklad nyss. Men jäklar vad fort det gick för dem att få det. Och hjälp mig att göra grimaser. Då kanske de pycknar till. Ja, vänta, det här känner jag fan igen. Man ska trycka på hennes... Tryck på ögonen så ändrar hon ögon. Och trycker man på munnen så... Ja, vad läskigt. Ah! Ser fan hemskt ut. Jag hade fan inte blivit frisk. Det är så jäkla disturbing det här, känner jag. Fan, vad äckligt. Ja, fan vad creep. Det är det väl ingen som blir glad av. Det blir fan värre och värre. Ja, och de blir inte gladare direkt. Ja, men det försvinner lite prickar från dem faktiskt. Jaha, det är det som... De ser lite gladare ut nu. Det gör de faktiskt. Hur fan kan du göra det? Fan, det blir värre och värre, oj, oj, oj. Alltså. Hur fan kan du se glada ut? Det här är ju fruktansvärt ju. Okej, jag har fan fått nog. Kolla hur jävla glada de ser ut också. Hur fan kan de bli glada åt det här? Alldeles friska. Hur fan bara creepy. Ja, vad fan. Okej, ja, det var fan det. Nu har vi gjort det. Ja! Följ med till vår lilla stad. Men varför bär hon på hästen för?
Hon gör ju det. Men varför ska hon ens ha med sig hästen om man ska bära på? Hon är bättre att lämna den hemma. Det här är vårt lilla torg. Det är hennes husdjur. Här finns en massa kul vi kan hitta på. Snuten! Göm gräset! Det finns en massa kul vi kan göra. Vi kan gå till snuten. Ja! Ballong. Leksaker, godis. Kan köpa godis. Men vad fan jag... Okej. Okay. Men jävlar! Kokosbollar! Ja! Tacka. Oj, vad mycket godis! Vill du se hur makalös jag är på att blåsa bubblor? De så leta rätt på tuggummina så ska jag visa dig. De ligger där. Och det är sådana där svampar ja, som får kolla. Lösgodis i rösten. Och sen är det nappar. Sockerbitar, sådana där. Ja, geléhallon. Jävlar. Där har du ju så här skumbananer ja. Också. Ja, fy fan. Geléhjärtan, geléhallon. Det ser lite gott ut faktiskt. Det är väl sådana där ägg va? Ja, det är det nog. Kokosbollar. Och det är sån där engelsk fudge som inte jag fattar. Eller sånt där. Vad fan heter det? Jag kommer inte ihåg vad de heter. Brittisk skit. Ja, men det med lakrits i typ. Ja, det. Med sötlakrits i. Ja. Och sån där lakritspipa. Ja. Och sån där rullar. Vad de nu heter. Ja, jävla såna finns det ju. Har inte jag käkat på skit länge. Finns det såna fortfarande? Finns det fortfarande? Bra! Nu behöver du bara klicka på mig så blåser jag bubblor. Men var försiktig. Håller du för länge så spricker bubblorna. Okej, det här är ett spel. What? Det är ju fysiskt omöjligt. En krokodigel! What? Alltså, får man någon achievement av någonting vi gör här? Nej. Vi gör bara massa random shit. Det är bara för att det är kul, typ. Så det finns ingen progress i spelet, liksom. Håll i den tills den smäller. Ha, vad larvig. Oj. Oj, jaha. Ja, det var ju coolt. Bolla leksaksaffären där på andra sidan gatan, då. Ja, var det lika proffsigt som vissa dyrburk, må jag säga. Nej, det är fan tomt på grejen. Hon ljuger. Fan snackar de? Vad sa hon? Klickar runt på grejerna. Jag slår vad att pusslet är ett minispel. Gör ett pussel. Vad kul, aha. En tårbana. Ja, du råkar trycka på den andra. Vi sätter därför. Ihop den så vi kan tuta och köra. Åh, vad svårt. Men det här är lite kul för det är fan... Ja, det är ju ett barnspel. Såg du den? Jag satte den här. Ja, bara... och den var... Det kan man inte göra fel. Alltså, kolla här. Jag kan bokstavligen dra det åt helvete och den bara flyttar sig rätt typ. Ja. Wow, svårt du var. Ja, nu får du bygga upp ditt tåg. Ja. Okej. Okay. Den här musen är fan gammal alltså. Ja, den har nog varit med ett tag. Det är så här, de hade kunnat ha alla vagnarna så får man välja i vilken ordning de ska komma. Men det är så här, nej. Nej, vi får köra efter den ordningen som de bra. Har gjort. Nu kan du köra tåget med hjälp av den här manicken. Ja. Och så får du dra upp den. Ja. Vad kan man hitta på här då? Klicka runt, vet jag. Det vi gör. Det var inget. Det var inget spel. Oh, fan. Ett dockhus är ett spel. Men där vill går du trycka på den. Det är Pingu där. Okej. Okay. Ja, fan, han tog livet. Det finns inget att göra här inne. Oh, what? Oh, okej. Okay. Ah, ja, that's it. Så. Oh. Det är för fan vad det är. Men kan man inte gå till snuten där då, tror jag? Ja. Ah. Vad kul. Är de där två? Är det någon som spelar tre i rad? Du spelar genom att dra... Oj, vi hittar ett spel! Ja, du! Hur ska jag veta vem som är vem? Ingen aning. Och nu är det kört. Okej. Måste man flytta? Ja. Oh. Okej. Okay. Nej. Fan, måste AI-en vara så jävla smart? Ja, okej. Okay, det var inte så jävla smart. Men kolla, det har byggt på med spel där uppe. Det måste vara... Är det här de vi har... Ja, för kolla, nu har vi den. Där är tåg.
tåget. Det gjorde vi det och, förut. Och men då måste det finnas två där och en där kanske. Aha, så det här är det vi har. Är de här det de vi har gjort? Eller vad? Ja, för där låste det upp huset och sen stan. Ja, så det här är vår progress. Ja. Om vi ser en liten grej där, en grej där och en grej där. Och så kan vi spela om alla de spelen sen när vi har hittat dem. Jag förstår. Huh. Bastard. Jaha, ja, den kluran ut. Jag skulle säga flytta den dit. För han kommer fucka upp nu. Okej, okay, det gjorde han inte. Nu måste du flytta den dit bort. Då kommer han fucka upp. Vart då, den här? Nej, någon av dem tror jag dit. Nu fuckar han upp. Så. Bravo! Bravo! Ja, jag vill inte spela mer. Det finns nog inget mer här, va? Eller går det gå in i den? Det finns ju en dörr där. Ja, kolla. Ah! Men vad fan. Vad meningen med saker det? Saker som ser ut att vara stora spel är inte alltid det. Och saker som ser ut att vara så här små jävla grejer. Det är spel. Ja. Ja. Går det klicka på den? Vad lång. Ah! Vi tog koll på den. Vi dödade fan en person. Men jävlar, eller? Ja, jag går tillbaka till huset. Det här spelet är fan mörkt. Där. Det var det. Alltså, ett sånt underbart ska man... Nu ska ni få se på båt. Tanken är att man ska klicka på allting. Det är en riktig undervattensbåt. Det är hemskt roligt, må ni tro. Och vill ni ha ännu roligare så kom med och lek med oss i diket. Har vi badrum med kläderna på? Hjälp mig att stänga ner. Det blir som saltkråkan. Jag ska bara dra upp med kläderna på farbror Merkel. Tryck på musknappen eller spetsenheten när du vill skvätta vatten. Klicka på mig för att börja leka. Okej. What? Här kommer det mera! Alltså, vad fan? Du kan inte träffa mig, du kan inte träffa mig. Ni ska dränka dem. Ja, vi ska göra dem blöta. Ja, you know. Nej, det var inget. Fan, vad porrigt. Nej, vad fan? Vi ska göra dem blöta. Det är dängsurar. Tommy och Annika. Hon gjorde fan ingenting, hon bara stod där och bara... Hon bara tog emot på mig. Vad? Fan, vad fucked up? Vad fan? Kolla vilken flin hon har nu. Ja, alltså, hon är så jäkla pleased. Jag är fan done. Det är något mer att göra hos dem, eller? Där. Dörren har vi inte klickat på, va? Nej. Men va? Och inte fönstret. Alltså. Eller var det fönstret vi klickade på förut? Det var stegen, va? Stegen, tror jag. Men vad fan? Men va? Vad fan gör de där inne? Tunnan, kanske? Ja. Ja, det är det enda vi inte har klickat på. Okej. Ja, nu hittar vi. Det är nog det sista spelet. Ja. Fan, vad långt det här spelet var. Hela världen är ju full med saker. Och det behövs verkligen någon som tar reda på dem. Och det är inte de hoppat in mer, eller? Och det är just vad sakligheten gör. Ja, eller hur? Men bara, det är Pippi i en tunna. I'm not surprised. Hjälp mig att hitta så braiga saker som möjligt. Pippi låg i en tunna. Du sätter igång genom att klicka på mig. Och sedan går jag dit och pekar med musen. Vänta, vad skulle jag göra? Jag missar allt. Jag har ingen aning. Fan! Tryck på henne. Vi ska leta efter något. Det är att ligga i som sakletare. Jag tror att du skulle säga som satan eller någonting. Ja, det var det jag trodde. Ligga i som satan. Okej, vi hittade något redskap. What? Fortsätt snoka. Fan, vad många grejer. Päronträd. Eller en stor trädgård. Vadå träd? Hon hittar bara en helt jävla träd. I det andra trädet. Ett träd i ett träd. Men vi kollar i den här granen. Och kollar ett äppelträd. Ja. Fan. Där under parasollet. Hon ryckte fan bara av någon tröja. Ja. Ser det någon stackare som sitter utan tröja där nu? Ja. Här händer inget. Men fan, det måste ju finnas... Det här trädet, får vi till träd eller? Nej, blommor. Blommor. I alla fall lite mer reasonable. Pippi, det där är min rabatt. Vad gör du? Nej, det är väl på hennes egen gård, men... Jo. Någonstans så ska det finnas en jävla så här häxkvast, typ. Vad behövs mer? Vad behövs? Du behöver till vad då?
Och behöver hon grejer till? Jag fattar inte. Och där var den, ja! Ja, då är det bara två grejer kvar. En igelkott. Men va? Vad ska hon med den till? Ta inte igelkotten. Nej, stolen har hon tagit på. Nu har vi hur kunde den gömma sig? Jag såg ingenting under stolen. Fan. Nu har den legat tillräckligt blöt. Och att en lidigt skeppsbrott gör ingenting. Lite hål mer eller mindre skadar inte på torra land. Nu ska vi bygga. Dra sakerna till båten och hjälp mig att bygga ett landskepp. What? Okej. Okej. Vad fan ska vi med trädet till? Vad fan? Kom igen, ta trädet! Det ska nog sättas på plats lite senare. Okej. Sätt... Jag antar att locket ska vara det andra hjulet. Men då, den har ju fortfarande... Hur fan blev det två? Den har ju fortfarande... Hur blev det två? Vad fan? Vad fan ska med igelkotten till då, eller? Men va? Behöver ju besättning. Ja, men herregud. Hon håller herr Nilsson här uppe. Han är med. Varför går hon en igelkott för? Hon har kidnappat en igelkott. Vad fan ska hon med blommor till då? Okej. Okay. What the f***? De bara sitter random. Stiligt! Nej! Det var ju... Ah! Bravo! Den där passar perfekt! Men vad fan var det där ens? Och vad fan ska hon med en gitarr till då? Vänta lite med den där. Okej. Okay. Jaha. Ja. Det här är säkert segel så här. Ja, den ska vara på den typ. Ah! Vad fan. Utmärkt! Vad fan, är det ett roder här eller? Ja, nej. Ja, vete fan. Alltså när jag var liten hade jag fan älskat det här spelet. Ah! Sådär ja. Det börjar likna något. Men va? Det är ett helt jävla träd i den båsen. Vad fan hände? Hon har spänt fast i varsin ände. Ja. Vad ska den här då? Försök med något annat, Betja. Men va? Ja, hur fan sitter den ens? Utmärkt! Alltså... den är bara... Jag kan inte bara... Jag fattar det är inte fysiskt möjligt. Men va? Vadå ska du lägga? Varför gick den inte innan då? Den hänger för fan bara på torg. Alltså ja, det där är ju säkert. Var fan kom gungan ifrån? Alltså. Vad händer? Vad gjorde de med den? Vi fick inte se vad de gjorde med den. Nej, och så är vi bara tillbaka, vad fan. Ja, vi har gjort alla spel. Ja, vi har gjort alla spel, det var fan det. Vad fan är det vi har spelat, eller? Ja, jag vet inte. Jag har ett annat Pippi-spel. Någonstans. Har du ett till? Ja. Eller, jo, just det. Det finns nog fler, va? Ja, det finns ett till. Man springer fram och tillbaka. Eller herr Nilsson springer fram och tillbaka och fångar pannkakor. Jag känner igen ja, det. Om man tappar en så äter... Ja. Lilla gubben. Ja, jag känner igen. Jag måste ha haft det också någon gång när jag var liten. Vi får fan göra en Pippi 2 med det andra Pippi-spelet. Tjala hopp, tjala hej! Ja, kör hopp på dig. Om du är säker på att du inte vill spela längre, så tryck på lampan. Jag tror vi är jävligt säkra. Hon fuskar ju för fan. Hon har ju en kudde under huvudet också. Ja. Hycklare. Ajös! Visst att hon ljög. Du sett min apa, min lilla söta lilla apa. Har du sett herr Nilsson, därför han heter jag faktiskt så. Hej, kommer Pippi? Nej. Ja, det var Pippi. Glöm inte att likea och subscriba. Och tryck sen också. Programmering, Pelle Plopp. Vad i helvete? What? Vem fan är Pelle Plopp? Vart då? Där! Pelle Plopp! Ja, tack så mycket. Tack så mycket. För att ni har kollat. Ja, det var det. Hejdå. Kommentera om ni vill se nästa Pippi-spel. Mm. Hejdå. Kommentera om ni vill se...
Oss två spela igen, för det har vi aldrig gjort. Nej. Ja, första gången. Ja, och nu vet vi fan varför. Ja.